Välkomna till Spelsvin! Det är jag som är Chris. Och det är jag som är Hansson. Släpande är alltså vår <laughs> introfras idag. Men det, det får man göra. Vi spelar in det här på en torsdag. Det är i slutet av november, så ja, det kommer bli det vi brukar göra i slutet av de flesta månader. Vi kommer prata om spelen som släpps nästa månad. Det vill säga i december. Vad får vi under granen. Vad får vi i strumpan? Får vi en adventsgåva? Vem vet? Men först ska vi dyka ner i lite nyheter och efter vi har pratat om de kommande spelen så blir det såklart lite betting. Hur gick det egentligen? Det är jävligt ointressant för vi gissade på samma sak förra gången, men vi ska ändå prata om det. Så är det. Jag hostar lite för att på visa allvaret här. <laughs> eh, I nyheterna. Fan, Embracer. Vet du hur många de har sagt upp den senaste tiden? Uh, nej, men det var, var inte en sväng bara för ett tag sedan också. Som de öppet. Det är nästan tusen pers som har fått gå efter all omstrukturering de håller på med för att få ner skulder och så vidare. känns lite sig sådär. för de har ju köpt så jävla mycket studios. Ja, det, mycket, mycket studier just har de köpt. Mm. Men så att de, de vill ju försöka göra någonting av det också, har de kommit på nu i efterhand <laughs> känns det som. Ja, det är som ett märkligt beteende. Men det känns som att så här mindre spelstudios kan gå förlorade i hela den här liksom, vändan. Det är ju, vissa studios har de ju köpt upp och skapat typ bara för att göra specifika speltitlar, och sen så nu lagt ner dem och satsar inte alls på det. Mm. Känns ju sådär, va? Ja, så tusen personer det, det är ett par stycken. Nej. Ja, de är bara 904 när allt kommer kring. men <går> det är ändå närmare tusen. Eh, på lite bättre nyheter för svensk spelindustri så kan vi prata lite Starbreeze. Som jag nämnt tidigare hade jag ju aktier i dem för några år sedan som sjönk likt en sten efter jag hade köpt dem. Eh, men nu ser det bra ut. Payday 3 hade ju en skakig launch, men de har nu recoupat allt utifrån det och deras omsättning har ökat med 42,9 i Q3. Äh, det är trevligt. Är det Ice Cubes förtjänst? Ice T? Ice Cube? Vet han? Ja just det, det var han som var sådär märklig och sa att han hade rånat och grejer. Var det i den trailern? Ja, det kanske det Stämmer det? det 3 trailern. Ja, just det. Otroligt märkligt. Hur... När du spelar Switch, brukar du spela den dockad eller brukar du spela den handhållen? Det beror på vilket spel jag spelar. Spela något spel som... Om man typ t.ex. t Kingdom, det räcker om. Då kör jag bara dockat läge. För då vill jag liksom ha... The Big screen Experience, men har jag som liksom mindre RPG-spel och sånt, då kan jag spela HandHeld utan problem. Ja, så du brukar kunna köra HandHeld i alla fall? Ja. Mm. Eh, finns det några spel på Playstation som du skulle vilja spela HandHeld? Eh, ja, jag tror att jag tar du är på väg med det här. <här>, <här> ja... <här> För jag antar att det är Playstation Portal du kanske är inne och till. Ja, absolut. Till. Och för er som undrar vad Playstation Portal är, så är det som en switch, fast man håller i dualshock grejer istället för, för de här... De heter inte Nunchucks, vad är det de heter? Eh, Joycons. Joycons heter de. Gud vad gammal jag blev med <laughs> Nunchucksen ifrån <laughs> Wii. Men den behöver internetuppkoppling, eh, och så kan man spela de spel man har digitalt på den här Playstation Portal. Eh, men det finns, är det det vi kallade slarvigt för indiespel i förra veckan? Är det typ sådana du tänker dig att du skulle kunna spela på en Playstation Portal? Eh, ja, för även om den här skärmen på den här Playstation Portal ser ut att vara ganska imponerande och ganska stor för att vara en handheld produkt. Mm. Så känner jag att jag vill ha lite större skärm när jag spelar. Eh, lite lite, lite större titlar Men, ja, men typ indiespel eller 2 d Metroidvania sånt där kan jag tycka passar bra på en, på en handheld-skärm. Skulle du vilja ha en Playstation Portal? Eh, de har ju lagt sig på en ganska intressant price point tycker jag. Den är inte så jättedyr. Jag tror 200 dollar är väl vad dollarpriset eller mm. <laughs> i USA var det på den. Mm. Eh, men då är det du, du, inte, du kan inte koppla in egna hörlurar med Bluetooth till den till exempel. Nej, som man där. måste ha 3,5 jack. Det kör ju ja. jag alltid med, du och jag, gamer i vilket fall. För jag har ingen, ingen bra... Nu sitter jag här med trådlösa lurar. Men när jag gamer så har jag slitna gamla Sony-lurar. Men Black Friday är imorgon när vi spelar in det här, och det är dagen då det släpps, avsnittet. Då är det Black Friday, och då... Nu låter det som att jag gör det här i framtiden. Men jag har beställt såna här eh, Pulse Sony-lurar med 3D-ljud, för de ska vara topp till Playstation VR 2. Så att därför har jag beställt det. Så nu blir det trådlöst för mig med. Men ja, det är ju en begränsning. Men det kan man väl inte ha trådlöst på switchen heller, va? Uh, nej, den är ju också, har jag också missad mm. Jag tycker inte det är en miss. Jag föredrar fan sladd. Jag tycker att bluetooth är lite svajigt som den gamla farbror jag är. Det de menar är att till Playstation Portal kommer du kunna använda trådlöst med deras kommande headset som kommer efter nästa år. Okay. Någon, någon så här Playstation Link eller Sony Link kallar de tekniken för. Då, då kan du se trådlöst, men inte med vilket Bluetooth headset du vill. Okej, okay, ja, det är väl smart. Sälja lite proprietary tech. Men Precis. hur tror du det har gått för den här Playstation Portal när man lanserade den? Fanns det någon marknad? Uh, jag har inte sett, sett några siffror, men jag kan tänka mig att den har gått ganska bra. Den är så pass... Jag inte billig, men... Jag tror <laughs> jo, men det är jag den. den väl? Den är ju billigare än en Switch, va? Eh, ja. Sen måste du ju ha en PS5 för att kunna <laughs> använda den. Jo, jo. Men jag tror den har sålt ganska bra ändå, faktiskt. Vet du, den är helt slutsåld. Ja, du ser. Galet. Jag som var sugen eventuellt på att köpa en jävla oled-steam deck förra veckan. Jag har ju hållit mig, för den kom ju så här i ett läge när de inte kommer rabattera den. Så det var ju bra att jag inte gjorde det. Men nu blir jag så här lite, ja, kanske en Playstation Portal ändå. Då behöver jag inte bry mig när barnen spelar tv-spel på tvn eller de sitter och tittar på något. okej okay, ja, sitta och spela på min Playstation Portal. Det mm. finns något kittlande i den. Den ser ju ut och var bra liksom. Jag gillar ju att de kör just PS5 DualSense-kontrollen, bara att de har splittrat på mitten och lagt skärmen ja, emellan. Ja. <laughs> Vad heter det... Plague Tale. Har du spelat bägge eller har du bara spelat första? Jag har bara spelat första. Samma här, men de har nått 3 miljoner spelare för Plague Tale Requiem. Fint! Bra milstolpe för dem. Men det ligger ju på... Game Pass. så att det har ju den fördelen. Men ändå kul med 3 miljoner spelare. Tycker att har man inte spelat den spelserien så kan man ge den en chans. Absolut. Den första spelet var väldigt bra och jag vill spela andra också. Ja, Jag med. Det är verkligen på min to play list. Istället så spelar jag dåliga online spel <laughs> och så vidare. Nej, nu ska jag faktiskt slå ett slag för Walking Dead i VR är magiskt. Jag vågar spela det också. Det här skulle inte kunna vara ett straff till Hansson i våran betting. För det är ju människorna som är läskiga. De här zombisarna tar man i tag i huvudet och hugger kniven i. Ja, ja, det är så jävla bra. Ska ni, har ni VR av något slag, spela Saints and Sinners Jag ska spela bägge spelen. Jag har börjat med det första nu. Eh, Toge Productions. Vet du vi vilka det är? Uh, nej, det <laughs> jag känner igen. Uh, de har i alla fall köpt upp Mojiken Studios. Vet du vilka det är? Uh, känner jag inte heller igen faktiskt. <laughs> nej, och uh, det är inte så konstigt. Det är de som har gjort A Space for the Unbound. Ett spel som ni kan se vår recension av. Ett spel som jag spelade tidigare år, som kom ut tidigare år. Som <clears throat> Hur låter jag som ett får när jag pratar? Det är ett spel som utspelar sig i Indonesien och är utvecklat av en indonesisk spelstudio. Men det verkar gå bra för dem, kul att de blir uppköpt. De är ju en mindre studio och jag tycker Space for Unbound var en överraskande liten bit att få spela här 2023. Har du någon överraskande god bit som du har spelat 2023? Det skulle, ja, Överraskande det skulle väl vara Lights of P ändå, skulle jag säga. Nu har ju det en stor release, men jag tyckte det var väldigt bra faktiskt. Ja, men det var väl ändå typ deras första spel, eller? Eh, ja, det, de, de kallade det för en, en, en ganska liten studio, de som gjorde det. Mm. Eh, och så att... Det, och det har ju gått bra för det, som jag vet, så det är kul. Ja, Spännande att det var så pass bra. Och de... Vi ska, kommer prata, nästa vecka kommer vi prata videogame Awards, för då är det verkligen och brinner i knutarna för det. Men de är väl nominerade till någon kategori? Ja, eh, bäst eh, World Building och såna här grejer är de med i alla fall. Ja, just det. Nu har, kommer det snart komma, kanske komma in en snöig katt och jama i micken, men det får jag stå ut med. Jag ser väldigt förvirrad ut här bredvid mig. Eh, nog om min katt och över till decembers kommande spel. Vad har vi, Hansson? Ja, vi har inte så jättemycket ändå i, i december. <laughs> vi har, förutom att de släpper Batman Arkham-trilogin till Switch, som kanske är intressant <laughs> för någon. <laughs> Och vad var det? Var det Wii U som launchade med Arkham Asylum? Armored Edition. Ja, stämmer. stämmer bra det. Det var det de revilade Wii U med. Fan vilken miss av Nintendo. <laughs> men då har vi annars Dragon Quest Monsters The Dark Prince som ser ut att vara ah. lite grann av en... Jag har inte kört, av en om den är en serie, men det verkar vara lite Pokémon-aktigt. Man blir en monster wrangler och ska ha... Rangla monsters och slåss mot andra monster. Ja, precis. Och om jag inte missminner mig så är det här en liten spin-off som de kör på Dragon Quest-serien. Har du något Liksom, någon relation till Dragon Quest? Eh, nej, jag funderade på att när det kom till här Dragon Quest, 9 det var nio som är väl senaste, eller tio senaste till och med. Elva. Elva eh, till och med. Du <laughs> ser <Så> jag <laughs> hänger med. Men jag tror att när nio kom så jag har jag funderat på om man ska... Man ska doppa tårna i, i den igen också, men jag har faktiskt aldrig kört Dragon Quest Inte ens eh, till NES? Eh, nej. Är inte, är inte det är ingen yngre dig, jag vet det. Jo, jag vet, men det känns ju som att du har spelat NES. Jo, eh, oh, jag har spelat NES, men inte så mycket. Det... Spelade du det liksom efter du hade börjat spela riktiga konsoler, tänkte jag säga. Det är väl den riktigaste av de riktiga konsolerna. Nej men det var ju som liksom som äldre släktingar eller oss kompisar som hade äldre syskon när man var liten som man spelade eh, ja, Ness och Sness mest. Ja just det. För jag kommer ihåg Dragon Quest till Ness. Tyckte det var svårt och konstigt när man spelade. Det var ingen favorit då. Sen har jag faktiskt inte hoppat in i Dragon Quest-serien, men likt dig så har jag varit intresserad av att ge mig an Dragon Quest 11. Det har jag ju på... Playstation Plus tror jag, att eh, det ligger där. Men det känns samtidigt så här att det är ett 80 timmars spel eller 100 timmars spel. Det är ju väldigt fett. Och eh, så här i slutet av året brukar jag vilja försöka spela ikapp de bra mindre spel jag har missat under året. Så att, ja, det blir så varje år. Dragon <laughs> Quest 11 får stryka på foten. Det är ju gammalt nu, det är ju fem år eller någonting sedan det kom. Det kanske kommer nu nystarta. snart då. Ja, det tror jag. Det tror jag. Men eh, med det sagt, jag känner ingenting för det här. Eller, så här, jag, jag blev glad första gången jag såg trailern för det här Monster Dark Prince, vad fan det heter. Men det är lika, de har ju släppt de här Dragon quest builders spelen har du spelat dem? Nej, men jag, jag tror folk tycker om dem. Det har kommit ganska många sådana, känns ja, det som, slutet. det finns ju två i alla fall. Och jag har ju laddat ner och installerat Dragon Quest Builders 2. Och haft jävla ambitioner att spela det. Men sen så har jag liksom avinstallerat det för att ge plats för fetare spel. Vad har vi efter det här Dark Prince då? Efter det har vi The Lost Legends of Redwall, The Scout. Och här, du som är lite Åh, är det än vad jag är. det är de här <laughs> mössen va? Exakt, det är baserat på någon bokserie som tydligen mm. är populär. Man, ska, man får välja en av två karaktärer och ska leda och rädda möss i någon typ av litet spel från piratrottor Som du ja. förstod på trailern. Det är fint att piratrottorna har gjort ett spel. Det lät lite som det. <laughs> Men vad det? jag tror att de här karaktärerna man får välja i Redwall-spelet inte är kanonkaraktärer, eller de är inte från böckerna. I alla fall. Jag har inte sett trailer för det här, hur ser det ut? Ser det ut att vara budgetspel, eller? Eh, nej men det var faktiskt ganska tjusigt. Det var väl mm. AAA, men jag tyckte den grafiken var så bra ut. Ja. Jag tänkte på det här, nu har jag inte spelat Moss, men jag har ju sett lite om det, men jag tänkte på det när jag såg det, sen också var möss. Ja, små antropofiska... Säger man så? Ja, liknande. Möss. Det ska också spela. Jävla Moss 2, jag har spelat Moss 1, det kan jag också rekommendera till alla med VR. Det är ett toppenspel, jättejättebra. Ja, uh, efter Redwall då? Jag känner ingenting för Redwall heller kan jag säga. Jag måste se en trailer, då kan jag börja känna saker. Så efter jag har sett det här poddavsnittet, för jag brukar ju klippa in de trailers som vi pratar om, <laughs> då kommer jag ha någon känsla kanske. Uh, men efter det har vi, här verkar vara PSAO, vilket det är lite synd, uh, heter uh, Sanguwar. Fråga mig inte om 20 below. Det är någon koppling till grace, Den typen av uh, sang war, Det är ett uh, first person uh, exit, uh, eller såhär, uh, escape room-spel där man ska fly från vampyrer. <laughs> det är koppling till blod. 20 below. Jag fattar inte. Nu, är, nu pratar du så att jag ser ut som ett, <laughs> ett frågetecken. börja googla på datorn samtidigt. Jag tror att alltså, det här ordet Sangu-War är någon typ av eh, koppling till vampyrer och eh, blod. Jag, därför inte, jag vet jag inte hur man uttalar det, för den har, jag tror det är på-ord. Hur stavar du det ens? Eh, du stavar det som Sanguivore. i vore Jaha, Sangu-War, okej. Sang... Jag får fram en massa blommor. Jag är Välkommen till Chris googlar. Jag hittar en skiva med något band. Med ett band som heter Creeper. Ja, härligt. Men då har det änglar. Det är säkert vampyrer. Du har rätt. Jaha, men det verkar bra. Varför verkar det bra? Jag tänkte, det såg lite som... Mm Texter och Fast det är ingen som... Alltså det är datastyrda fiender. Så det var så här, krypa sen när man, och gömma sig och försöka vara tyst och ta sig ur de här Escape rooms och inte göra ljud för då kommer det vampyrer och äter upp en. Så man är människor som är fast i Escape rooms? Fattar jag rätt då? Ja. Det låter konstigt när du försöker förklara. <laughs> jag försöker förklara det. <laughs> när jag skriver sangivar i Wikipedia, då får jag fram en bild på en mygga. <laughs> Du ser, blodkopplingen finns. Ja, jag ska byta till svenska. Hematofagi. Äta blod. Ja, men då är det ju vampyr. Kolla! Vi har äh, det här först. Yes! Bra där Hansson. Ja, vad har vi efter Äta blod då? Efter Äta blod har vi Steamworld builds. Där man kan vara oh. så här citybuilder spel som såg ganska gulligt ut. Man bygger dem till typ vad steampunk. Western-värld. Vår spel finns, kollega Linus Lee tycker att det är bra att säga western. Har du någon uh, koppling? Har du någon koppling? Det tror jag. Du har inte varit med och byggt Steamworld spelen, men har du spelat Steamworld spelen innan? Något av dem? Nej, inget av dem. Inte Digg och inte Heist. Jag vet inte om de kommer nej. något mer. Jag tycker ju att Steamworld Heist är ett fantastiskt spel och vi, du, jag och alla andra spel, Nej, inte alla andra, för nu har vi ju faktiskt med Jocke också. Så Jocke och Anders är inte med i vår lilla draft. Vi kör en draft varje år via Fantasy Critic. Det är en sida på nätet där man kan drafta tv-spel, så får man poäng beroende på hur bra de tv-spel man har draftat recenserar. Det är lite som fantasy football, fast med tv-spel. Och i... Våran fantasy critic det året så har ju jag Steamworld build. Jag tror att det kommer recensera bra. På eh, andra ja, får... sidan... Fortsätt. Eh, jag såg en liten Gameplay video förut och du såg... Han, han gillade detaljerna på alla byggnader. Han, det var väldigt detaljerat hur byggnader typ rörde sig och gjorde saker. Ja, just det. Vad heter det? Jag ville bara påpeka att jag valde också Redfall. Så att man ska inte lita på vad jag tror kommer få bra recensioner. Det fick ju bedrövligt. Jag valde även för något år sedan Left behind. 34 på Open Critic. Det får ju Truck Driver the American Dream att framstå <laughs> som Game of the year. Det är nog bottennappet än så länge. Det <laughs> ja, värsta. Ja, men det var något annat som var nere på 30 också. Jag kommer inte ihåg vad det var. Något som Linus hade tagit. Men vad har vi efter Steam World Build som jag tror kommer vara ett bra spel? Eh, sen har vi eh, ett spel som heter nu hoppar jag över spelet, men jag kan bort vad det var för någonting. Det heter Born <laughs> of Bread. <laughs> som som eh, var det en typ Ett pusselspel som såg ganska gulligt ut. Man är, jag vet, jag vet, från min inte var brödkopplingen kommer in, för det framgick inte av trailern. Eh, som jag kollade på. Men man går runt och har med sig eh, kompanjoner som har olika abilities. Som man använder för att lösa pussel. Och sen är det även lite eh, turn-based combat, verkar det som. Jaha. Eh, såg lite, lite gulligt ut. Spännande. Jag trodde att det skulle ha någon koppling till I am toast, men det har det ju inte. Eh, nej, jag trodde också det. Tyvärr inte. Jag tror att det hade varit en bra koppling faktiskt. Eh, sen kommer ju eh, PS5-releasen av Lord of the Rings, Return to Moria. Det kommer ju till PC redan i oktober. Mm, just, det, just det, det har vi pratat om eh, tidigare. Och där är ju, gör ju John Rhys davis eh, sin röst som Gimli igen, har jag för cool. mig. Det stämmer, men det har jag sett ganska dåligt det här spelet, tyvärr, på ja, PC. Det går dåligt för Lord of the Rings-spel nu för tiden. det är inte bästa året för Lord of the Rings-spel. Nej, nej. Gollum. Hade inte jag det, säkert i varandra. Nej, <laughs> det hade jag inte. Jag tror vi klarade oss. Sen har vi ett spel som du är excited över, Arizona Sunshine 2. Ja, det är ett VR-spel som ser superbra grafiskt ut och ser Roligt, jag tycker om när man får mantelrörelsen när man laddar sina vapen. <laughs> eh, och framförallt så här kan man spela kampanj i co-op, vilket är roligt. Och nu är vi två av spelsvinen som har Playstation VR 2. Så att eh, det kan ju bli superskoj att få spela det ihop med vårt spelsvin Erik. Sen kommer ju the big, the big release of the year, Avatar, Frontiers of Pandora. Jävlar vad jag får reklam för det på Youtube! Får du det också? Ja, som vi har väntat! <laughs> Och man får så här konstig reklam! Med adaptiva triggers, var reklamen jag fick tidigare idag. Vad fan, det har väl alla spel typ på Playstation? Ja, det är lite grann grejen. Ja. Så det vet jag, men det är ändå... Det kan vara att man kan skaffa någon gång om det är billigt, eller med på Playstation Plus eller någonting. Det är inte omöjligt. Jag måste ju se den här jävla andra Avatar-filmen innan jag ens funderar på att spela <laughs> spelet. Men i, nog kommer det där vara ett okej okay spel. Jag tror att det kommer ligga mellan 78 och 80 i, i sin Open critic -skala. Ja, någonstans där ska jag tro. Det ser ändå helt okej okay ut. Mm. Sen har vi The Day Before, som jag trodde kom förra månaden, men det gjorde det inte som vi pratade om. Det var ju... Zombie survival eh, spel, det är som DC i de här. Men det kan ju ha blivit eh, Delayat alldeles i slutet, det vet vi inte. Ja, men eh, spännande! Då kan vi prata om det igen! Mm. men då kan jag klippa in den videon här någonstans. <laughs> <laughs> Sen har vi Lego Bricktails VR, som var <laughs> Lego Legospel i VR. Aha. Men det såg, det såg inte allt för mycket ut på den trailern jag kollade på. Det framgick inte riktigt vad Gameplay momenten gick ut på. Det var mest Minifigs som sprang runt och, i en lego-värld. Jaha, Alltså lite som de här Star Wars-legospelen. Typ. Ja, men lite så, men det var, det var ingen koppling till, något, till något kändisar, utan det var mest bara lego-gubbar. Mm. Sen har vi Terminator Dark Fate som var ett, alltså ett RTS-spel, ser det ut att vara. Mm -hmm. Och jag, jag är ingen rts Men vadå, någonstans. är det människor mot Terminators då? Eller vad det, att vara? det är så det såg ut på, på, på den gameplay trailer jag såg. Intressant. Men allting var väldigt smått, så jag såg ja. inte så mycket. Det, är, det brukar ju vara det på RTS-spel tyvärr. Jag tycker om RTS, men jag har, eftersom jag inte har en dator att spela på nu för tiden så blir det ju väldigt sällan jag spelar det, och sen så det känns som en 90-talsgenre. Nu får jag väl hotbrev från RTS-älskare. Men på något sätt så kändes det som om jag tog examen ur RTS-skolan och började spela 4X-spel istället och föredrar dem otroligt mycket mer än RTS-spel. RTS-spel känns lite så här hetsigt för mig, medan om jag spelar ett 4X-spel så kan jag sitta och ta det lugnt och fundera och fortfarande få kriga och vara taktisk och så vidare. Sen kommer vi till eh, Warhammer 40k Rogue Trader, som eh, de kallar för... Vad är de kallar för? Ett Classical RPG. Spännande, eh. för det är ju originaltiteln på Warhammer 40k för alla er kalenderbitare där ute. Eh, det vill säga deras stora sci-fi franchise. Det började sitt liv som Rogue Trader, men det, är det alltså ett... Eh, Third person RPG, eller vad ser det ut att vara? Eller eh, ser ut att vara ja, men i stil med borrskate och, och alltså, isometriskt styra okay. eh, gubbar. Eh, och det var en ganska cool narrator på trailern som lät ondskefull. Så det tufft. <laughs> Är det Focus själv... Interactive som ger ut eller? Känns som de ger eh. ut det mesta. Eh, jag vet inte vilka som, kommer inte ihåg vilka som utvecklade men det var, det, var det gjort i... Eh, vad Tight ihop med Games Workshop. Mm -hmm. Så det såg ganska intressant ut faktiskt. För det var. Jag har ju ingen koppling till Warhammer 40k som du eller och kollegan Erik har. Mm. Nej, ja, det skulle du vara glad för. Har du inte lagt en massa pengar på små <laughs> tennfigurer i ditt liv? Sen kommer vi till Stargate Timekeepers som var ett tactical spel grann som Commandos. Aha. I Stargate-universumet, eller vadå? Ja, precis. Mm -hmm. Jag såg någon trailer, eller någon Gameplay-reveal, där de intervjuade en kille som narrerade över när de spelade, och han pratade om karaktärer som att man borde veta vilka det var. Men jag har inte sett så mycket Stargate, så jag gjorde inte det. <laughs> Nej, jag har ju sett första filmen, vilket jag tyckte var bra sist jag såg den. Men det är en som massa år sedan, så jag tänker inte ta gift på att den är bra fortfarande. Sen har vi faktiskt, nu börjar vi närma oss slutet på den här eh, listan. Eh, Pioneers of Pagonia. Pioneers of Pagonia. Eh, det är alltså någon typ av eh, världsbyggar-simulator-spel. Eh, man ska samla trä och bygga hus. Och bygga en, en, en liten stad. Eh, Verkar det vara en typ av settlers spel Ja, just det. Och House Flipper 2 kommer till PC den 14 december. Som... Äh, jag tänkte det för dig, för du som ville vill spela eh, powerwasher-spelet. Ja, exakt. Man går runt och renoverar ett hus i first person. Och typ bygger en liten tegelvägg, eller städar, eller slår ner väggar, eller sätter upp en ny vägg och ska flippa hus. Tydligen. Flippar av? Det låter märkligt. Vad gör man när man flippar? Man flippar ett hus och köper man, alltså, man gör det på, på riktigt så köper man ett hus, renoverar upp det och säljer det för att tjäna pengar på det. Okej. Okay. Här lär man sig grejer. Eh. <laughs> och vi ska även lära oss nu om Truck Driver, the American dream, har fått någon poäng. För Det ska ha som kolla upp medans, eller poäng, om det har blivit recenserat mer än en gång så vi kan stänga det bettet någon gång. <laughs> Men för att förklara för er som inte vet så satsar jag... Eller vi satsar inte. Vi bettar. För vi satsar inte om några pengar. Vi satsar om äran och att vi satsar om att få välja var den andra ska spela för spel när det är slut på denna säsong av bettingen. När året är slut. Vi... Kan tvinga den andra att spela ett läskigt spel, ett roligt spel, ett bra spel. Kanske Resident Evil i VR, för det är superläskigt. Vem vet? Det har ju blivit en liten skiftning i hur mycket det står i denna lilla tävling Hansson. Hur mycket står det egentligen? Det kan ju vara att det står 4-4 va? Mm. Och hur mycket stod det för ett tag sedan? 4-1 kanske, Det <laughs> <Kanske>. är <någon minns. laughs> spännande! Ni hör att det är rafflande! Jag har ju tagit i kapp den här superspännande tävlingen! Och nu ska vi höra om Truck Driver The American Dream har fått mer än en recension. Har den fått det? Den har ju inte det, så att även här, för det här kan ju gå åt ditt håll än så länge. Ja, skönt! Vi satsade väldigt olika där. 40 och 70, och den ligger på 40 någonting. Den enda recensionen. Den ligger precis 40. 40. Ja, till och med. Jag satsade på 42, tror jag. Så att jag är ju väldigt nära. Så här. Nästa vecka, då har äntligen Last Train Home släppts. Och det var länge sedan vi köpte... Köpte gjorde vi. Min tunga är inte riktigt med i matchen. Den vill prata på ett eget sätt. Vi får stå ut med det. Det var länge sedan vi gjorde just ett Open Critic bet när det kommer till poäng. Så. Vad tror du att Last Train Home kommer ha för Open Critic score nästa vecka? Det släpps alltså den 28 så det har varit ute i några dagar när vi spelar in podden nästa vecka. Uh, the Last Train Home. Det är det där spelet du vill spela. Ja, det är ju lite som Commandos mm. som vi pratade om nyss, då med det där Stargate-spelet, fast man ska åka ett tåg och hålla folk vid liv och så vidare. Då säger jag att jag tror att det kommer ligga på 82. Och jag tror att det kommer ligga på 78! Det kommer att vara tight bet! <laughs> oj, oj, oj! Jävlar! Och Förra veckan, då satsade vi ju kring ett spel som hette Worldless. Men vi satsade ju samma mängd gånger de skulle nämna ordet Artstyle i de fem första recensionerna på Open Critic som jag läste. Och problemet nu när jag läste, det hade ju inte spelat någon roll nu eftersom vi har satsat lika, men det var att två av dem som inte var på engelska, de här recensionerna. Tre av dem var det. Och sammanlagt så sa man Artstyle en gång totalt på de här fem recensionerna. Vi gissade ju på sju bägge två. Och den enda som skrev Artstyle, det var en av de utländska eller, som inte var på engelska. Så att det var ett väldigt märkligt bett i alla fall. Så vi är tur att man inte blev snuvad på poängen där. Men det står alltså 5-5 i denna rafflande tävling som närmar sig kulmen ändå. Spännande. Och med de orden så samplar vi lite grisar.